välkommen till min video. Idag ska jag testa göra slime med tandkräm och någon slags kräm. Så nu kör vi. Okej, då ska jag ställa kameran. Den här tandkrämen och den här krämen. Nu kör vi. Jag kör den här. Och tar lite tandkräm och så lite kräm. Blandar vi. Prata lite med tandkräm. Och så. Det är bra. Klar. Om du ser. Med tandkräm. Nej, det kan jag vet. Hoppas att ni likar och ger en kommentar om ni vill att jag ska ha fler videos. Och vänta. Så. Om att ni likar och ger en kommentar och att ni prenumererar. Det skulle betyda jättemycket för mig. Hej då!